När ska Riksbanken sänka räntan? Den är ju redan på jättehöga nivåer. Ändå valde de att lämna den oförändrad. Men det finns goda möjligheter till att det kommer räntesänkningar snart. Här är förklaringen och aktierna som blir vinnare på det. Till stor del bestäms räntan av inflationen, det vill säga att pengar tappar i värde. Och Målet för Riksbanken är att ha 2 inflation. Men när inflationen är högre då kan Riksbanken höja räntan för att trycka ner inflationen igen. Och är det så att inflationen är för låg då kan Riksbanken sänka räntan för att trycka upp inflationen igen till 2 Och Just nu så befinner vi oss i det här läget, där vi har haft jättehög inflation men den är på väg neråt. Så ganska snart kan Riksbanken åtminstone börja sina räntesänkningar så vi hamnar runt 2 igen. Frågan är bara vilka aktier blir vinnare. Innan vi går in på det, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige så får du såna här videor gratis och inte missar dem. Nu till vinnarna. Aktier som vinner på det är till stor del fastighetsbolag för de är väldigt räntekänsliga. Vi tar ett exempel. De har 8% i ränta och det blir i kronor och 40 miljoner kronor. Och vinst äh, före skatte är 5 miljoner. Vad händer om räntan går från say, 8% till 6%? En fjärdedel av räntekostnaderna försvinner. Så från 40 miljoner till 30 miljoner. Det innebär att det är 10 miljoner kronor mindre i räntekostnader som hamnar istället i vinsten. Så vinsten går från 5 miljoner till 15 miljoner. Hörde du rätt? Vinsten gått från 5 miljoner till 15 miljoner. Så med en liten räntesänkning så blev ändå vinsten tre gånger så stor. Så därför gynnas fastighetsbolag väldigt mycket när räntan går ner. Några andra som gynnas är bolag med hög risk. Vi tar bolag som har superhög risk. De ger kanske 12% i avkastning kan man förvänta sig. Eh, hög risk 8%, medelrisk 6%, och så har vi den riskfria räntan. Ingen risk alls. Ger oss 4% på ett sparkonto. Då kanske man tänker att det är inte värt att ta 6% för medelhög risk när man kan få 4% utan noll som helst risk. Då behöver man inte ta så mycket risk. Man får bra avkastning ändå. Men vi säger att räntan sänks från 4% till 2%. Plötsligt, 2% det är inte så jättemycket då är jag mer benägen att investera i sånt som ger mer avkastning till högre risk, för att få någon form av avkastning. Till och med kanske superhög risk för att få en högre avkastning. Och vad är detta för typ av bolag? Tillväxtbolag? Små bolag? Sånt gynnas när räntan går ner, för mer kapital kommer till de typerna av bolagen. Nu har du svaret på frågan.